God jävla morgon och så vidare, precis som Vanessa sa. Vi är tillbaka i ännu en vlogg och Vanessa ska försöka lösa det här ansiktet. Alltså nu ser min panna ännu längre ut än vad den är, just för att jag har dragit bak det här. Men alltså jag kan säga så här, jag har så mycket roliga nyheter att berätta och dela med mig av. Men vi tar dem lite senare, för nu ska vi göra i ordning oss. Jag är tyvärr lite sen för jag fick värsta magkramperna, så jag sitter på toa jättelänge nu. Och tyvärr fick man nästan bara sitta och vänta på mig. Ja, det var vidrigt. Jag äter frukost på sitt barn, vi har haft jättemysigt. Vi har haft skittrevligt här. Men nu ska vi sätta igång, för att om 50 minuter faktiskt blir jag hämtad av en taxi och jag ska åka och gästa morgonpasset i P3. Jag pratar lite Girls of Stockholm och sådana saker. Så nu sätter vi igång och sminkar oss och äter en liten toast. Nu är jag på väg, nu väntar jag bara in hissen här. Och sen åker vi alltså. Jag är 5 minuter sen. Otippat va? Men det är lite läskigt också när man ska typ gästa Nyhetsmorgon eller som nu radio. För då har du en tid. Lägg måste jag ha. Lägg måste jag ju ha. Oh my god. Oh my god. Lord have mercy on my soul. Så, hej då Vanessa. Vi hörs snart. Puss. Nej men det är lite läskigt just när man ska typ gästa tv eller radio. Och då har du ju en starttid så du kan ju inte vara sen liksom. Så, nu är jag på väg, lägger det med och nu åker vi. Alltså som vi landade från Thailand. Hej! Nej men gud, nu kör vi. Så. Sen vi landade från Thailand i alla fall så har vi haft världens bästa väder. Sol typ varje dag. Men det har vi inte tid att prata om nu. Nu åker vi. Är receptionen stängd? Oh, hejsan, jag står här vid receptionen och ska komma in. Men det är ingen här. Jag ska gästa nu morgonpasset. Så det är lite brådis tror jag. Ja, tack, hej. Jag älskar att han bara, det brukar inte vara bemannat på söndagar. Man bara, nej men here I am. Och jag ska gästa morgonpasset. Jag ringer ett till nummer bara, för jag skulle ringa när jag var framme. Men nu svarar inte den personen. Varför är det här typiskt? Jag ska liksom gå live om 7 minuter. Gå live, alltså gud vilken tönt. Jag ska gå live om 7 minuter, så ni måste svara nu. Oh my god, jag är äntligen igenom. Alltså pew. Nu ska vi bara sätta oss i en soffa och invänta. Gud, det var verkligen mycket ljusstakar här. Man bara, gud, tänder ni någonsin alla de här liksom? Men varför ser det så mörkt ut? Alltså är det någon här? Eller är det här dolda kameran typ bara, du trodde att du skulle gästa morgonpass i P3. Trodde du det själv? Ja, men jag sätter mig väl här och väntar. Jag slår mig ner. Helt ensam i en jättestor lokal. Ja. Oj, nu kör vi. Hjälp. Jaha, men vad fan? My System Radio Edit Felicia här i morgonpasset i P3. Vi vet att det är 4 tjejer i Reality Girls of Stockholm, men vi vet också att det egentligen bara är en huvudkaraktär. Har hon main character syndrome och hur sträng vän är hon egentligen? Välkommen till morgonpasset, Clara Elfgren! Hey! Alltså nu var det dags. När P3 morgonpasset ringer, då känner man att nu måste jag tacka ja. Stor applåd för den inställningen, Clara. Men vad är grejen? Alltså, varför är liksom just influencers så besatta av Ibiza? Och det måste åkas dit i tid och tid. Okej, nu ska jag låta som en sån här riktigt cool, du vet så här OG. Nej men jag började hänga på Ibiza när jag alltså var 16 år. Varje sommar har jag varit där. Hela tiden. Jag älskar Ibiza. Men jag tycker att Ibiza har förändrats lite.
Så där, nu har jag alltså varit live i en halvtimme. Det är fan lång tid med radio. Så roligt. Så nu ska jag hem, möta upp John som hänger med Karo, hennes man och deras 2 barn. De är från förskolan och Karo jag har känt väldigt, väldigt länge för att hon var faktiskt en av mina spraytan-kunder. Och nu, kolla på oss nu, 10-15 år senare så har man barn på samma förskola och nu har vi bestämt en dejt i lekparken. Så John har redan mött upp dem, leker i lekparken och nu ska jag möta upp dem. Och sen ska vi alla gå och äta brunch. Så jävla mysig söndag. Men det här var så kul. Alltså jag vill verkligen göra mer och mer radio. Jag tycker att det här var så kul. Alltså en dröm för mig, det är att få ett radioprogram. Eller ett radioprogram, men liksom få vara med i radio och så. Och liksom köra så här, ja, men som Anis typ. Att köra varje vardag på morgonen. Det hade varit så roligt. Så är det något radioprogram nu som känner så här, det vill vi ha som håller i ett morgonpass till exempel. Tänk så här, måndag till fredag 07.00 slipper man lämningar och du vet så, kaoset på morgonen. Och bara liksom köra radio. Fy fan vad roligt. Nej, det här var så kul. Nu möter vi upp John, barnen och de andra. Så nu åkte taxin lite fel så jag fick gå av här, men jag klagar fan inte. Att gå genom Humlegården i det här vädret är ju helt otroligt. Alltså jag önskar nästan att jag bara kunde ha mina AirPods nu. Inte möta upp John och barnen och bara få ta så här en promenad med mig själv i solen. Men det ska också bli jättemysigt för nu ska vara den här playdaten, vilket ska bli otroligt mysigt. Men det var länge sedan jag tog en promenad själv och bara var i mina egna tankar. Jag känner att jag behöver det just nu. Det är så mycket som har hänt och så mycket att ta in. Jag ska dela med mig av allt såklart. Jag tänker att jag gör det lite senare nu bara eftersom jag vill sätta mig och prata om allting när det inte är massa människor omkring. Men det är nämligen så att vi har köpt lägenhet. Och alltså jag kan knappt förstå det själv. Vi har köpt vår drömlägenhet som jag berättade om i förra vloggen. Efter en fruktansvärd budgivning. Alltså den var fruktansvärd. Och vi har inte varit i några budgivningar nu liksom. Men den här var så fruktansvärd bara för att jag tror att det var att vi båda var så inställda på att få den här lägenheten och att den var vår. Och när jag köpte den vi bor i nu, då hade jag exakt samma känsla. Det var bara så här, jag behövde inte gå in och titta så mycket. Jag var så här, jag ska bo här. Alltså jag ska ha den här är min. Och när jag hade min förra lägenhet innan det kände exakt samma känsla. Och den innan det kände exakt samma känsla. Och när jag gick in i den här, eller jag och John gick in i den här. Alltså vi tittade bara på varandra och det var bara en blick som var så här. Det här är vårt hem. Alltså vi har hittat hem. Så kände vi båda två. Och jag tror att det var en visning på typ 5 minuter. Alltså vi behövde inte titta mer. Vi gick knappt runt någonting. För att vi var så här, vi älskar den. Alltså vi älskar den. Tyvärr så är det ett renoveringsobjekt. Det är ett dödsbo men den såldes ju liksom så. Den såldes ju som ett renoveringsobjekt. Och när jag säger tyvärr, det är ju för att det drar ut på tiden och det kan kosta pengar. Men samtidigt tycker jag att det är jättekul att få skapa vårt hem, vår stil och liksom vårt drömhem. För att den här lägenheten, jag ska berätta alla detaljer om lägenheten, hur stor den är och allting. Men vi kommer bo här. Så att för mig är det så viktigt den här gången verkligen att man skapar exakt det vi vill ha. Och jag tror att vi vill ha ganska lik stil som vi har idag. Vi älskar vår lägenhet idag liksom. Så nu ska vi få ut den på försäljning också. Och det känns, även fast det är jättekul och jättepirrigt att få flytta in i den här drömlägenheten, så är det, jag tycker det är ganska jobbigt att sälja den här lägenheten. För den har varit liksom vår trygghet. Det var här jag födde mina 2 första barn. Det var den här jag köpte när jag fortfarande var singel. Om det är liksom 2 kapitel som har mötts i den, där allt blev så bra och så lyckligt. Och det är fortfarande min trygghet på jorden, den där lägenheten. Och den känns sorglig att sälja typ. Men självklart måste vi sälja den nu eftersom vi har köpt nytt. Men vi kommer inte stressa ut det, utan vi kommer ta det i lugn och ro. Och eftersom det här var liksom ett dödsbo så har den har faktiskt stått tom i 2 år. Så de var också så här, ta er tid, sälj när det passar er. Om ni vill flytta in om 1 år passar det, om ni vill flytta in om 2 månader funkar det. De var verkligen jätteflex, så det var ju väldigt skönt att veta. Men jag ska berätta allting, men vi har fucking köpt lägenhet. Alltså äntligen, som vi fucking har längtat. Och som vi fucking har letat framförallt. Så det här känns helt ofattbart att det äntligen blev vår tur. Och att allt kändes så rätt. Och jag tror att det är så jävla viktigt när man köper lägenhet. Att inte bara gå på att så här, det är en bra adress. Eller den är ljus. Eller den är fin. Eller du vet så. Utan det måste kännas rätt i magen. Och när man får den där känslan att det är rätt i magen.
livsfarligt att gå in på budgivningar, för då är du mentalt kär i den. Men också jag tror att den där magkänslan gör så stor skillnad sen för hur du kommer trivas och hur länge du kommer bo på en plats. Och du måste ha den känslan för lägenheten. Alltså det bara är så. Jag tror att alla andra vi har budat på har varit typ så här: ja, men adressen är bra, den var fin, men det här var lite dåligt, men det blir bra. Du vet, men den här, allt känns bra. Och nej, men allt, och den ligger liksom i vårt område. Vi kan ha kvar förskola, vi kan ha kvar vårt kontor, vi kan ha kvar vårt garage. Så den är bara toppen på alla sätt. Det är så mycket mer än bara en lägenhet, utan den var precis det vi behövde. Men nu ska inte jag prata på. Nu ska jag gå och möta upp de andra i lekparken och sen blir det brunch. Dilen. Var det kul? En gång till. Och 3. Dilen. Alltså en sån här vacker dag så borde man egentligen bara stanna i lekparken och grilla korv. Men nu har vi bokat bord på brunch, Karo. Ja. Då kanske man kan grilla korv nästa helg. Absolut. Men jag hörde, jag hade också hellre velat grilla korv nu i solen. Det känns som en sån här mysig våraktivitet. Så, nu är vi klara. Och nu går vi och handlar här. För att faktiskt, hör och häpna, Hanna Friberg ska komma på middag hos oss. Hon har liksom verkligen varit så här: snälla, för jag kommer på middag hos er, kan jag få en middag hos er? Och självklart får hon det. Så nu håller vi på och ska handla. Och hon har önskat tacos. Så fröken ska absolut få tacos. Nu ska vi se. Gräddfil där. Everybody on the train on food. Motherfucker. Gud, jag kan inte tänka om. Vad behöver vi mer? Jag har gurka, tomat. Vi behöver majs. Vänta nu. Yoghurtkvarg. Yoghurtkvarg behöver vi. Ska ta 2. Nej, men ta en nu bara. Vi tar en. Nej, ta 2. Nej, vi tar en. Ta 2. Okej, vi tar 2. Ja, absolut. Gud, vad är det med honom nu då? Vi behöver majs. Gud, vi har verkligen haft en dag där vi har varit ute hela dagen. Vi gick tillbaka till lekparken efter brunchen. Så vi har varit ute hela dagen. Jag tror att honungen där borta är älskling. Jag älskar att han frågar mig, som att jag driver den här affären. Tacosås behöver vi. En mild tacosås. Oh my god, vi har glömt det viktigaste. Vi har inte köpt köttfärs. Vi har inte köpt någonting. Bröd behöver vi också. Då köper jag Doritos chips som jag tycker om att ha. Taco original. Vi köper 2 sådana. Bilen, kan du hålla dem? Bra. Toppen. Och så är det majs nu då. Jan? Var är du? Var är John nu då? Jag behöver lägga i all mat. Kan du komma så jag får lägga i maten? Här kan du lägga i den. Här är vi. Den också. Och den också. Ivy, esta también mire. Vänta, lägg i försiktigt nu, Ivy. Ja. Och de här också då? Y esta, Ivy. Vi har inte köpt någon riven ost eller kött eller någonting. John, nu måste du koncentrera på... De står liksom och dansar. Vad är det, John? Nej, pappa är tokig. Kom nu, John, du får hjälpa till. Lord, have mercy. Ivy, håller pappa på? Ja, jag vet. Så på nu. Alltså snälla. Vad gör ni? Gå! Nej, andra sidan. Jag vill ha cheddar. Nej, gå! Längst ner. Där. Ja. Jo, de har ändrat förpackning bara. Är du säker? Ja. Men du kan ju inte öppna. Så luktar det.
Ska du köpa? Majs ska jag bara gå och hämta. Okej, och oliver. Majs. Alltså, jag kan bara säga så här. Jag kommer liksom inte framåt i den här matlagningen för att Ivy och Astrid springer mellan dörrarna här och bråkar. Nu står de som 2 tonårstjejer och skriker på varandra. Jag bara, snälla, lugna er. Alltså, de är helt galna. Men, okej, nu har vi tomat, gurka, nej, majs, tomat, gurka, oliver. Vi ska ha ost. Ost ska vi ha. Det ska bli så mysigt att Hanna ska komma hit på middag. För det var länge sedan jag och Hanna umgicks liksom, och hade myskväll. Så jag sa det, jag bara, kom vid 6. För att då har barnen ätit, vi kan äta i lugn och ro. Och barnen går och lägger sig mellan 6 och 7. Så då kan man verkligen ha myskväll efter det. Så jag, gud, det här ska bli så mysigt. Vi ska skära upp lite avokado. Jag ska också visa er allt med lägenheten. Så hur den ser ut. Lite bilder, allt sånt. Men alltså, den ligger som sagt här, precis. Så vi har samma område, vilket är så skönt, tycker vi. För det var ju verkligen här vi ville bo. Och det är liksom en gavellägenhet, vilket är min dröm. Så man får liksom ljus från alla väderstreck. Vi har både liksom norr, öst, väst och söderläge. Så hela gaveln är i ett sydvästläge. Så där har vi liksom sol typ hela dagen och även kvällssol. Så det är fantastiskt. Balkongen har morgonsol. Och vill ni veta hur stor den här lägenheten är? Alltså den är så stor. Så den är 170 kvadrat. 170 kvadrat! Nej men alltså snälla, det är så stort så att jag vet inte vad. Och det var verkligen inte planen. Alltså det var verkligen inte planen. Vi har absolut inte kollat på så stora lägenheter förut. Men vi blev som sagt kära i den här. Och så väl att vad vi kunde skapa med den här liksom. För att som sagt så har det bott en äldre man där. Och han har bott där i 30 år. Och han har inte gjort någonting med den. Så det ska bli väldigt kul att bara få skapa våra drömhem. Så att det kommer bli väldigt mycket så här renoveringsvloggar framöver. Men det vi ska börja med först nu, det är att måla upp lite. John sitter varje dag och skissar upp liksom lite vad vi vill göra och sånt. Och planen är att så här, behålla så mycket som möjligt av vår original. För det är så fina golv, fiskbensparkett. Det är några golv som har plankgolv, så där ska vi väl lägga in fiskben. Och så ska vi bara slipa upp resten. Och sen rum i fil är det, 4 rum i fil. Det är så vackra rum. Det är 2 så här burspråk. Ja men ni ser ju lite bilder här så får ni en känsla. Alltså det är en helt fantastisk lägenhet tycker vi. Och köket är gammalt så där ska vi byta ut ett kök då. Vi ska byta ut badrummet också för det är väldigt gammalt också. Och sen det vi behöver göra är att liksom be om, vad heter det, alltså skicka in våra papper dels i styrelsen men också till så här byggnämnden, eller vad heter det, när man vill öppna upp en bärande vägg. Vi vill bara göra en ny öppning i en bärande vägg och det är redan en öppning i bärande väggen men vi vill stänga den och öppna på ett annat ställe. Så vi ska kolla om det går. Alltså en sån procedur kan ta ganska lång tid. Så det är därför vi verkligen sitter nu dag och natt och typ skissar upp det här. För att om jag ska vara helt ärlig så är det sånt som kan ta mest tid av allting. Att få liksom sånt klart. Så det är lite det. Och innan vi har det klart liksom, så är det ingen mening att sälja den här. För att jag kan säga så här, bygget kommer ju ta alltså ett halvår. För tänk det är vissa så här snickerigrejer. Det är ju sådana grejer också. Alltså egentligen det vi gjorde här. Men vi ska inte flytta något kök eller någonting. Utan köket ska vara där det är. Men vi måste få in lite förvaring och såna här smarta lösningar bara. Men alltså jag älskar den. Alltså hallen är också så här ljus och öppen och en stor hall. Det känns otroligt lyxigt. Och alltså 170 kvadrat. 170 kvadrat! Nej, alltså jag är så otroligt tacksam och glad för det här. Alltså jag tror att ni förstår. Och jag vet inte så här. Ja, alltså jag tror att både John och jag, ingen av oss har fått in det här än i huvudet på oss. Vi har liksom inte fattat att det här har hänt än. Alltså vi är bara så jävla överväldigade. Hej! Hej. Jag berättar om lägenheten. Hur känns det? 170 bra. kvadrat. Din första lägenhet som du går in i. Ja, det är mitt första köp alltså. Hur känns det? Alltså, jag har nog satt ribban lite för högt.
Men ändå. Ja, nej, det känns dunder. Förstår ni? Benny Första där. lägenheten John liksom, för Benny att där. den här lägenheten köpte jag innan John och jag blev ihop. Och nu gick jag liksom John in och jag 50-50 i det här. Och det känns så fett. Det känns bra. Alltså- Nu fattar jag vad alla säger när de har köpt lägenheter och är så fattig efter. Ja, jo. Nej, men det känns liksom verkligen så här stort också att vi gör det här som en familj ihop. Första gången vi köper lägenhet ihop som en familj och verkligen köper vårt drömhem. Och liksom från den här lägenheten behöver vi ju aldrig flytta. Jag gick så här. Ja. Men om det inte är så att vi inte köper hus. Men vi kommer ju aldrig mer köpa en ny lägenhet i stan. För nu har vi ju liksom, vi har 5 sovrum. Vi har allting. Alltså ni ska få se allt. Men nu har ni fått se lite små bilder. Nej, men man är nu ska otroligt vi- tacksam. Tacka Gud. Ja, Always thank the Lord. ja, verkligen. Men vi är jättetacksamma. Jag sa till Klara. Jag bara. Tro på Gud nu. Det här lägenheten har varit ute i... Nej, den har inte varit ute. De har haft den i 2 år. Inte lagt upp den. Hade den kommit ut för 2 år sedan. Vi hade inte köpt den. Nej. Men det var som att den väntade, du vet. Den chillade. Sen budgivningen, har du berättat om det? Men det får du göra sen då. Ja. Nej, men jag tror bara typ att så här. Det var som att den var, det här är eran. Men det roliga är att John säger ju då att det är Gud vi ska tacka för det här. De Jag kunde vill lika säga att gärna- det liksom är ödet. Ja. Men jag- Gud ödet, kalla det vad du vill. Praise the Lord. Ja. Vi är otroligt tacksamma och glada för det här i alla fall. Så det här, alltså vi har varit helt pirriga liksom hela helgen över det här. För det här kom ju liksom i fredags och idag är det söndag. Och när vi vaknade upp på lördagen, vi bara, är det här sant liksom? Klart. Ivy, Jag ska göra mat. Jag ska göra mat nu. Ja, mamma läser på mina. Nej men så, ni ska hänga med på allt såklart. Men nu ska jag fortsätta med maten och jag tänker jag ska berätta om budgivning och allting. Jag måste bara bli klar med Den var- maten den här. var Barnen knas, är alltså. jättehungriga. Den där budgivningen var knas. Den var knas kan jag säga. Den var hemsk. Men i och för sig, jag kan berätta lite till nu när jag ändå står och lagar mat. Så att vi lägger liksom de här dolda buden. Mäklaren vill inte ta emot de här dolda buden, vilket var så irriterande. Men sen drog budgivningen igång och det var vi och en till först. Det budades på ganska liksom kraftigt från båda håll. Man märkte att de ville ha den, vi ville ha den och det var liksom en tävling där. Nej men så de ville ha den, vi ville ha den. Man märkte att så här, de var lika hetsiga som vi liksom. Så vi började buda och sen när vi väl går och lägger oss, då är vi så här, men toppen, vi fick den, eller? Alltså liksom så, det var så det började kännas. Alltså eftersom vi hörde inget mer, det vart inget mer bud. Och sen på morgonen det på ding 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 ding. Då började de buda igen och det kom in en till budgivare. Och då började jag säga till John, jag bara okej John, jag ska nog börja psykologiskt ställa in mig på att vi inte får den här. Han bara, lägg av, det är vår lägenhet, du behöver inte stressa. Jag bara, det kommer inte bli våran John. Alltså det kommer inte bli vår lägenhet. Men efter många om och men så lägger sig budgivare 1 och vi fortsätter buda mot budgivare 3. Och till slut då så lägger sig även 3:an och mäklaren ringer och bara, vi signar idag klockan 3. 20:02 så kommer budgivare 1 tillbaka som hade lagt sig och lägger typ 300 000 mer. Och jag bara, vänta nu, så den personen har nu bestämt sig för att bara ta lägenheten. Och då börjar jag inse och bara, okej, om någon har tänkt på det över en natt, då har de bestämt sig. Så börjar jag känna. Och nu vet man så här, vi trodde att den var vår. Vi hade bokat sign, vi hade bokat allting. Den skulle vara vår nu. Och så blir det inte så. Det var, alltså jag började gråta. Hej. Bajkorv. Bajskorv. Bajkorv. Du är en liten bajskorv. Men så de började buda igen. Och då sa jag till John, jag bara, fuck it John, nu lägger vi vårt sista bud. Och det här, du måste ha en mental spärr. Vart stannar ni liksom? Och jag sa till John, jag bara, det var kul så länge det var liksom. Det var en drömlägenhet, men den var för bra för att vara sann typ. 5 minuter efter, vi får samtal av mäklaren. Hon bara, ni kan komma in och signa nu. De andra laser nu. Och då visste vi bara, den var fucking vår. Men vi vågar inte tro det. Vi vågar inte tro det. Så att jag tror att hon ringde typ så här 2:15. Och jag tror att det var 15:28 så stod vi på sign och signade. Då var den våran. Och det är så jävla obegripligt hur den här känslan är. För nu har vi köpt en så stor lägenhet att vi behöver i princip aldrig mer flytta. Om det inte är så att vi vill flytta till en annan stad eller flytta till hus eller så. Men nu har vi köpt ett hem som kan vara barnens hem där de växer upp. Och det känns helt otroligt.
Det känns helt otroligt. Och vi är så lyckliga, vi är så tacksamma. Ja men allt det. Alltså så otroligt tacksamma. Nu ska jag fortsätta med tacon för snart kommer Hanna. Och det måste även städas upp lite här som ni vet i det här hemmet. Så nu måste jag fortsätta med maten. Ja, här är vi Stalling. Så vänta, sätter vi oss vid bordet. Så nu har Hanna gått hem och vi har myst här. Jag tänker att jag passar på att säga hej då och hoppas ni har uppskattat vloggen och vi ses på söndag igen. Bye!